Steinar, du åker med oss. De har hittat en död man ute i Nacka, så att vi åker på en gång. Vi hade bara pappa. Det var, han var hela vår värld. Har hon och du en relation? Har du ringt någon från polisen? Någon Alex eller Steinar eller någon? Namnet är Ricky. Säger det dig någonting? Vad är ni ute efter? Någon du berättar Alex allt du vet och som du ber om att stå över den utredningen. Eller så jävlar.